Hallå igen, nu är det dags för ytterligare en matteklöring. Här i handen har jag, ska se om jag kan visa. Det är någonting som heter råkaffe. Och råkaffe rostar man och sen maler man det. Och så blir det, så brygger man det till en kopp kaffe. Och jag älskar en god kopp kaffe. Dock tycker jag det är lite svårt att hitta bra kaffe ibland. Så jag har precis köpt nu mitt första råkaffe som jag ska försöka rosta själv. Men i alla fall, annars får man ju köpa. Och oftast köper jag helt vanligt kaffe. Men ibland så får jag tag på riktigt gott sån här fin kaffe som jag kallade det. Och nu senast på Söderberg och Sara i stan, i Ystad, så säljer de en liten påse finkaffe för 79 kronor. Och den påsen innehåller 250 gram. Det tycker jag är dyrt. Vad blir kilopriset då? Vad får jag ge för ett kilo sånt kaffe? Och 250 gram kostar 79. Fundera, skriv på mattespråket och visa för mig så får vi se om det blir betalt. Lycka till!